välkomnar jag Maria Minnalainen från Svenska litteratursällskapet i Finland. Hon är tillförordnad första arkivarie och projektledare för projektet Digitala privatarkiv vid Svenska litteratursällskapet i Finland. Och det är det hon kommer att tala om idag, över ämnet projektet Digitala privatarkiv. Välkommen Maria. Jag inleder med en video om vårt arkiv, om ni inte är bekanta med det från tidigare, Svenska litteratursällskapets arkiv. Det är 2 minuter. Då beslutar vi så. Sen klipper ni från. Det var SLS-arkiv, Svenska litteratursällskapets arkiv. Nu ska jag ta och sätta igång min presentation. Ja, tack ska du ha. Jag jobbade som arkivarie på Svenska litteratursällskapet och som projektledare för projektet Digitala privatarkiv. Och främst jobbar jag med historiskt och litteraturhistoriskt material och med donationer. Som ni alla vet är 5%, över 5% av Finlands befolkning svenskspråkig. Och Svenska litteratursällskapet är ett vetenskapligt samfund med syfte att samla in och sprida kunskap om den svenska kulturen i Finland. Det här gör vi via donationer och insamlingar. Arkivets kärnområden är historia, litteratur, traditioner och folkkultur, folkmusik och dans, dialekter och ordnamn. Vi har person- och släktarkiv, gårdsarkiv, teaterarkiv och förenings- och samfundsarkiv. Vårt material består av handskrifter, manuskript, korrespondens, fotografier, intervju- och musikinspelningar och filmer. Vi talar om att vi har cirka 2 hyllkilometer kulturar och därtill tillkommer över 30 terabyte. Och det är det kulturarv jag talar om idag. Yes. Det litterära och kulturhistoriska arkivmaterialet som kommer in till arkiven ser ut så här som på bilden. Arkiven från idag, såväl privatpersoner som föreningars arkiv, är hybridarkiv.
Det består av dels av traditionella pappershandlingar som textdokument, manuskript och fotografier. Och så består det av filer, textfiler, e-post, bilder, ljud- och videoklipp, material på webbsidor och på sociala medier. Text, bild och ljudfiler finns på USB-stickor, minneskort, externa hårdskivor, på e-postadresser, molntjänster och andra lagringstjänster. Äldre material finns på disketter, ljudband, CD:n, VHS-kassetter, DVD-skivor och gamla datorers hårdskivor. Det här materialet är utspritt och många överlappande system är i bruk. Man har till exempel flera olika e-postadresser. De digitala verktygen påverkar det kreativa arbetet och materialet, innehållet publiceras, produceras och sprids på ett annat sätt än tidigare, till exempel via sociala medier. Förvaringssätten är osystematiska och sparandet oregelbundet, sporadiskt och slumpmässigt. Sätten att namnge, uppdatera och tillföra information till de digitala filerna varierar stort. Från tidigare har vi Svenska litteratursällskapets arkiv rikligt med digitalt fött material i form av foton, ljud och audiovisuellt material. Det är det digitalt födda textmaterialet som är det nya vi tar emot digitalt och sparar digitalt. Inte till exempel som utskrifter som det kanske gjordes tidigare. Testmaterialet utgjordes av skådespelaren Monica Schiltz arkiv och författaren Krista Kjellmans arkiv. Alltså de här två separata arkiv. Och båda är hybridarkiv som innehöll textfiler på hårdskivor och disketter. I samarbete med vår enhet för informationsförvaltning och parallellt med arkivarbetet tog vi fram processen för mottagning av digitala handlingar, överföring till våra servrar, kontroll och metadata. Processen omfattar allt från inventering, virus- och integritetskoll till varatagande av den tekniska metadatan, genomgång, kategorisering, förteckning och kvalitetskontroll av filerna, till konvertering till arkivdugligt format, ingest och slutligen metadata. I det här projektet har vi försökt utreda och kartlägga, klargöra för oss själva vad vi kan ta emot och vad vi ska ta emot. Till exempel vad Nationella digitala biblioteket tar emot och vad andra organisationer kan arkivera. Och vi har till exempel utrett att om vi kan ta emot eller ta tillvara material från sociala medier och vad i så fall. Vi har också tagit emot vårt första e-postarkiv och det är uppskattningsvis 100 000 e-postmail då som vi kommer att arbeta med i år. Det här projektet började redan tidigare med att vi i samarbete med Finska litteratursällskapet, som är vår systerorganisation och förvaltar det finskspråkiga kulturarvet. Vi gjorde det tillsammans en enkät riktad till författare. Och författare är en av våra målgrupper och författararkiv är väl representerade i våra samlingar. I enkäten frågade vi hur det digitala materialet, det vill säga vårt kulturarv från idag, hanteras, organiseras och sparas. Här är några svar som kan beskriva situationen om arkivmaterialet som uppkommer och försvinner idag. Och det talas, som det talades tidigare också här, om en digital dark age. Och det finns material som redan är borta, som inte sparats överlag och inte kommer att eller kan tas tillvara. Det är material som finns på gamla datorer, oläsliga disketter och föråldrade format. Som det ser ut nu kommer enbart en bråkdel av e-posten att sparas och tas tillvara, för att inte tala om sms, WhatsApp och annan kommunikation från idag. Och med det här med att spara menar jag sparas i ett arkiv med tanke på långtidsförvaring och för forskare i framtiden. I arbetet med det här digitala födda materialet är risken stor att normer och mönster från analoga arkiv förs över i det digitala tänket. Under arbetet med testmaterialet har vi ställt oss frågor som
Är det av intresse i framtiden vilka digitala handlingar som mappats tillsammans? Vilken programvara och vilka format ursprungligen var i användning? Säger materialet något om hur personen har arbetat? Gällande gallring har vi flera frågeställningar och praktiska problem. Ska till exempel listor, god julhälsningar eller fragmentariska meningar i ett Word-dokument sparas? Vad ska vi göra med färglagda kvadrater i programmet Paint? Hur meningsfullt är det att registrera det här utgallrade materialet? Vad har vi då lärt oss under det här projektets gång? Det viktigaste är proaktivitet i donationskedet, det vill säga samtal och förhandlingar med donatorn om materialet, om arkivbildarens digitala kvarlåtenskap är att föredra, men det är inte alltid möjligt, och det var inte möjligt i samband med det här testmaterialet. Med vårt pilotmaterial, Monica Schiltz och Krista Kjellmans arkiv, gick vi in för att spara all data i och om filerna för att bibehålla materialets proveniens och ursprungliga sammanhang och dess tidigare kontext. Det går alltså att spåra, om man vill kan man spåra filerna till det här ursprungliga sammanhanget, till exempel en viss diskett, nummer 25 till exempel. Filmängden kan vara enorm och oöverskådlig, vilket påverkar arbetet. Förteckningsprincipen är i stort sett samma som vid analogt material, men i praktiken särbehandlas det digitala, vilket är resurskrävande och arbetsdrygt. Vi använder enbart den utförligaste beskrivningsnivån för digitalt fött material, och det är inte alltid motiverat. Här ligger en stor skillnad från digitaliserat material som alltid är resultatet av ett urval. Det uppfyller vissa kriterier, är unikt eller värdefullt, har ett forskartryck eller ska användas och publiceras. Här till vänster ser ni textdokument med dess ursprungliga namngivning. Författaren, arkivbildarens ursprungliga namngivning, till exempel doc1.doc finns här. Och här framkommer även klockslag, datering, som vi märkt, och dateringen har vi märkt att inte alltid är pålitlig. Och så till höger finns bildfiler som är behandlade. Filerna har fått ett signum, ett unikt ID, och de överförs till vårt digitala arkiv. Vårt digitala arkiv innehåller cirka 145 000 objekt. Det låter kanske lite, men ett objekt kan innehålla flera sidor, till exempel vara ett häfte eller ett manuskript. Varje objekt får beskrivande metadata, ämnesord, personer och personernas roll i förhållande till materialet. Ämnesord, personer och platser är länkad data, det vill säga kopplade till varandra och sökbara genom varandra. Man får fram alla poster som en författare till exempel är upphovsmanuskript som en författare är upphovsman till, bilder den har tagit eller finns med i, brev som författaren antingen är avsändare, mottagare eller förekommer i. Vi fyller i information om posten refereras, objektet refereras till eller är publicerad någonstans, eller om den har en relaterad version. Till exempel manuskript har ofta flera varianter. Och slutligen för vi in vilka rättigheter som är kopplade till objektet, såsom äganderätt, upphovsrätt eller nyttjande och användarvillkor i fall, och framförallt hur länge de här rättigheterna begränsar tillgängligheten till exempel bilden. Bildmaterial är överlägset det mesta materialet vi har, att en stor del är bilder. Efter att posten förts in i vårt digitala arkiv så överförs den till vårt kundgränssnitt och exporteras på sikt till söktjänsten Finna, som samlar och ger tillgång till material som finns i Finlands museer, bibliotek och arkiv.
För tillfället finns det över 300 organisationer från Finland som är med i Finna. Och Finna är också tillgängligt här i Sverige. Så gå in och se på materialet och bläddra i våra skatter. Tack! Tack så jättemycket. Tack. Vi har tid för frågor. Ställa en fråga. Hej, Olof Norin, Sveriges Hemvägsförbund. Hej. Jag såg att ni tillgängliggör materialet på en webbplats. Hur går det till när ni gör urvalet? Vad som ska publiceras? Vad som publiceras? Nå, det har ofta med det att skaffa att materialet har det finns ett önskemål om att man vill använda det. Det finns ett forskartryck. Materialet är väldigt fint eller värdefullt och det digitaliseras som en skyddsåtgärd till exempel. Då går vi igenom, vi gör upp en digitaliseringsplan och tar emot önskemål om vad som också kan digitaliseras och läggas ut. Naturligtvis så har det mycket med rättigheter att göra också, att det vi lägger ut så vill vi att det är fritt tillgängligt, så att det betyder att ägande och upphovsrätterna är kollade och tillgängligheten är möjligt att använda det här materialet. Vi har våra licenser, CC BY, allt material vi lägger ut på vår söktjänst. Ja, inte i kundgränsen, men vår söktjänst Finna. Ser det ut, har ni alla resurser in-house när det gäller teknisk utrustning och så för att konvertera de här filerna och disketterna och så? Mm. Vi har en skild avdelning för informationsförvaltning och då också digitaliseringstjänster i in-house. Mm. Och det här projektet är också gjort i samband med samarbete med den här enheten för informationsförvaltning. Mm. Så att vi har haft stor nytta av. Mm. Och ni bevarar maskinerna, datorerna och så också när ni har fått över informationen? Menar du, de här lagringsenheterna? Mm. Ja, vi har gjort det med det här testmaterialet, jo. Men jag tror inte att vi kommer att spara de här lagringsenheterna i framtiden. Nej. Men att nu med våra arkivmaterial hittills, så jo, det har vi sparat. Mm, tack så mycket. Tack.